Sådär, då är vi igång med sista dagen. Vi kommer börja ett vatten där vi har kört en kväll i alla fall. Kommer köra här 3-4 timmar. Skulle vi få ett jätteresultat här så kommer vi ge kvar hela dagen. Annars ska vi röra oss till Fjällsjön där André drog sin stora eda. Men det blev några timmar när guiden anländer. Vi var ute lite tidigare än honom idag. Grabbarna är redan igång. Hade du hugg, Jonas? Grabbarna är redan igång här, så att jag tar mina första kast jag också. Får vi se om vi lyckas dra någon fisk. Men nu kör vi. Har du i hoven, Linus? Jag drog en double. Kanske en 80 fisk. Nej, 70. Jag vet inte hur lång det kan vara. 70 kanske. Och sen fick jag in en bit till båten. Då skriker Jonas att det är en stor fisk efter. Släppte lite på linan. Och då smackade den stora på den lilla. Och vi fick då båda i hoven. Så att jag tänker att vi mäter den lilla. Vi mäter den lilla först här. Som ni ser så hugger han över huvudet på den. Ser vi så där. Det är en 75, 67, 76. Vad kan det vara? 75, 76. En 76, ja. Kolla huvudet. Den får, ni ser ju bettet här. Han får gå tillbaka, han blöder lite också. Den lille vännen. Sen har vi en större fisk. Jag vet inte hur stor den kan vara. 110 kan. Nej, nej. Jag tror att den är inte så stor, va? Så ja. En 110. Det här är väl mer en lagfång skulle jag till säga. Han hugg på min gädda med André Håvar, det är jävligt snyggt. Och Jonas! Nu får han lite parknackel så i alla fall. Jonas såg den. Ja då, 110 lång. Kanske 8, något. 8 och 2 eller något, vi har inte vägt Håvar riktigt än. Men sjukt roligt. Det finns större här kan jag lova. Ska vi göra release på den här då? Ska vi simma hem? Så skönt. Sådär. Två kast senare från de andra två gäddorna så högg den här. En 79. Jag satte på en... Han får bara hem först. Eftersom att gäddorna verkar äta gäddor här så satte jag på en bultis i pike. Och det tog två kast så smackade i. Roligt. Det kändes ju som... Jätte... En liten, tog på en hybrid, lemonhäll, jävligt bra färg här uppe i den här sjön. 82 ungefär, hårt hugg, kort fight, nu släpper vi tillbaka.
klicker också. Det är som André säger, vi är tillbaka på brottsplatsen. Det här är då. Här kommer vi plocka minst 21 gäddor. Vi kommer plocka 2 meters fiskar. Vi kommer ha kul. Det är väl det som är viktigast, va? Jajamän. Fan, jag vill ha trippel. Åh, ja! Här kom! Sådär då, då bytte vi sjö och den levererade direkt. Första trippelhugget för resan, sjukt roligt. Då ska de få gå tillbaka. Ja, något var det konstigt. Så vika ner bakom stenen då. Hon vill ihåg det. Vi tar den i alla fall, om man måste, för kameran. Snyggt, minken! Nej, jag fastnar. Jag tror bara att det sitter lite i kravanhugg. Då har vi dagens mink. Dagens mink, här har vi jätta. Jag tror det står en större borta. Satans, vad pigg! Jättsläpp. Det här var det så jävla värd, Jonas. Alltså. Jag högg på en Scout Swimmer. Färg oklar. Köpte någon gång på fyllan. Nej, han högg på en lite flashy. Sarvaktig. Jävligt fin. Jävligt hårt hugg. Redigt skönt att få en meterfisk så här sista dagen. Vi har varit lite nojiga. Det känns som att de är igång i den här sjön nu. Ja, jag har ju fått 3 gäddor på 4 kast. Grova som redigt alltså. Till en ny spot här. Fick ett hugg första kastet. Det var ungefär som ditt BB, va? Ja. Så här bred som han är lång. Om man gör så här. Om man frontar den ordentligt. Mm. Jävlar! Ryggen. Snyggt. Här. Och en klick. Ett steg närmare 100. Vad gör du, minken? Minken. Jag tog en till här. På pilen. Hur länge kan han få den? 10 minuter? Ja, något sånt. 3 fiskar upp. Det är kul. Hemma vattnet. De... Även att de är så här små så kan de bjuda upp lite till kamp, så det är sköna hugg. Men vi tar gärna de stora. Stora vid sin svim också?
Jajebula. Hett. Vad är det som gäller idag, Jonas? Järk. Vilken färg? Alltså, jag tror att lägga i ankart. Vad har ni? Nej, men rödsvart här kan funka. Vi har försökt mycket på neutralt, fast det är så klart, men... Double click. Åh, han sitter! Vet du vad? Nej. Jag fick det på film. Han sitter fast. Kör det som en cowboy. Håll bara spänn på. Jag känner igen det här, Linus. Du har stått så en annan gång idag. Det har jag. Vad sa du? Nej, det gick han. Sådär, återigen en liten parvel. Gädda nummer 97 för veckan. Vi kämpar på mot 100. Tappade lite gädda på popper in i vassen. Har sett lite gädda här nu. Även sjukt stora abborre har vi sett som vi har kastat lite på, men inte fått någon reaktion. Vad sa du? Jag tyckte det var en gräs som skick. Så vi kastar vidare. Hoppas att vi kan klippa en minst tre till och förhoppningsvis någon lite större också till. Jag har fått låna Jonas bete, en Westin Swim, rödsvart. Jag hade en likadan. Jag köpte två stycken, en åt mig och en åt Jonas. Men jag kastade sönder min. Efter några dagar, efter två dagar typ. Så att jag får låna hans nu. Det är snällt, så jag får lite fisk också. Nu tar vi en till. Jag bara är pressen. Jag pressen, det är wake mot hoven. Det bara skopar. Ja! Woo! Nummer 100. Jag mission complete. Champagne ikväll. Det gör det. Nummer 100 för resan. Liten. Väldigt liten. Men vad skönt ju. Vad skönt. Den är borta. Får vi se en klick? Den. Nej, inte den. Det är inte den. Den här är inte lika stor tror jag. Nej. Coolt. Skapligt målsken jag fick då. Oh, vad skakade. Jag fick inte det där med. Den där kameran kom. Nej. Du såg du hur nära det där var. Över hoven. Åh oh, fy. Ja. Har du ankrat? Ja. Det där var så brutalt nära alltså. Fulls alltså. Hjärtat går 120. Hur var den avslutningen på denna resa? Mycket bra. Jag trodde det var samma fisk. Vi är på samma spot som jag fick min stora. Så jag tänkte det här är inte sant. För jag kände direkt att när han såg i var tung så in i helvete. Men den här är lite mindre men ack så fin. Han är emot 98. Han var inte ens mer. Va? 98. Höjer oss. Jag trodde den var jättestor. Ja. Ser han beter sig som en jävla gris. Jag trodde den var större. Ja, faktiskt. Jag också. De är så jäkla starka här. Den var inte så stor alltså. Kul fight. Gav lite måsbent som man säger. Så det... Kul. Sista dagen. Klockan är 28. Vi har fortfarande 20 grader varmt ungefär. Strålande sol. Har varit det hela dagen.
Vi har sett, vi har hittat stället nu här i sjön. Sista dagen som lite otur. Vi har nog sett en 5-6 meter fiskar här. Andreas far hade på en riktigt stor som han tappade vid båten. André fick en 98, jag har fått en 105. Vi har sett flera på den delen där borta. Kommer vi över till den andra där Andreas pappa såg en ännu större, som han sa, än den 121 som vi fick tidigare i veckan. Kastar in draget i det här. Slyt, vad fan man ska säga. Det är inte vass, det är inte gräs, utan det är typ... Ja, jag vet inte vad det är. Rötter och skit. Och får se ett sånt as till gädda. Simma mot båten. Vänder, lägger ut draget igen. Drar draget över huvudet och han går förbi bara. Helt... Vi ska köra på en stund till. Se när de vill åka hem. Det är som sagt, vi ska åka tidigt hemåt. 120 mil. Men vi nötter på en stund till. Jag ska samla lite. Jag har suttit här i 10 minuter nu och bara skakat. Det är mycket nerver i det här med. Man vill så gärna få en sån här stor. Det är alla ström. Speciellt i Norrland. Jag glömde säga det. Linus brände en stor också här borta. För en timme sedan. Ungefär. Ja, står jag med min far. Det är han som har varit kallad guiden. Vi har fått låna hans båt under de här dagarna och han har även tagit med oss till de här bra vattnena och gett oss lite tips och så. Så jag vill bara säga tack så mycket för det. Det var jättekul och kul att det kommer folk som kan prata svenska. Ja. Och de sa det inför storrumman att de hade träffat människor som pratar som dig. Så det har varit på besök i affären där. Ja. Nej, det var kul att ha er här och kul för att visa varför jag flyttat hit och det, ni förstår ju själva att det här är ju guld. Ja. Det är ju bara, jag behöver inte leta efter dem finns. Jag tror vi kommer tillbaka. Ni är välkomna. Sådär då sitter vi här efter en veckas fiske och hur tycker ni det har gått? Blandat. Blandat. Väldigt trögt stundtals. Ja, verkligen. Mm. Ja, ja, 75% av tiden. Ja, vi har lärt oss mycket på sätt och vis. Vi har fiskat lite olika vatten, allt från lite älvfiske, sjöar, mindre sjöar, större sjöar, klart vatten. Lite halvgrumligt vatten. Ja, det har varit väldigt olika fiske. Verkligen, det har varit jätteroligt och upplevt alla tider fiske liksom. Och... Från scratch med, inget speciellt tips. Nej. Har pratat med lokalt folk. Ja, verkligen. Mm. Träffat folk i fiskaffären. Folk på... Ja, jag tyckte det var roligt igår när vi kom på grusvägen och en bil stannade oss. Då frågade vi vad det var bra gäddfiske. Då var det vid två torra tallar mitt ute i sjön. Och där hittade vi faktiskt. Ja, det gjorde vi faktiskt. Och en gädda fick vi. Ja. Nej, men det är roligt. Det märks här uppe att man... Folk vill alla väl liksom, att man hjälper varandra med saker liksom, och det känns liksom, och det är roligt. Sen är det svårt när folk säger att det finns gädda överallt, till och med i vattenpölar nästan. Ja, lite så är det faktiskt. Ja. Men, Jag fick ju vara lyckligt lottad och ha ett nytt personbästa. Ja, verkligen. Som ni har sett. Och det kommer jag leva länge på alltså. Det var magiskt. Hur lång var han då? 121 centimeter och... Vi kontrollvägde ju hoven lite senare och då var det 12,27. Så det är en 12. Ja. Fy fan, vilka fisk. Ja. Men det var ju först idag vi hittade, inte 121 då, men sen hittade vi metersfisken idag. Vi hittade ett område med mycket stor fisk. Ja, verkligen. I två olika sjöar. Ja. Ja, lite sjukt ändå alltså, att idag, det känns som att värmen har gjort någonting, att idag var övergången liksom. Och... Vi har märkt under veckan att vattentemperaturen har stigit ganska kraftigt efter varje dag vi har varit ute. Så vi har även märkt att myggen har kommit. Ja. Så vi är lite tidigare, verkligen. Har vi märkt. Men så är det. Vad hade vi på de fem längsta?
528, 528 cm. Största gädda. 121. Jajamän. Näst längsta. 110. Ja. Tredje längsta. 105. Ja, men vi ska vara nöjda faktiskt. 98. 92. Ja. Vi ska vara nöjda. Det ska vi verkligen. Ja. Och vi drog ju 104 gäddor tillsammans. Och vi hade ju en liten tävling att den som drog den 100:e gäddan skulle få poppa kavan ikväll. Så att jag tänker väl att Jonas, du får äran. Jag har varit väldigt ohet hela veckan egentligen. Förutom idag. Idag var det het. Förutom idag. Idag löste sig det mesta. Ja. Ja, gäddorna vi har sett idag och även din pappa tappade precis vid hovningen. Han var själv i båten eller han hade en liten tjej med sig på 5 år. Som fiskade i 11 timmar. Ja, utan att klaga. Ja, det var otroligt faktiskt. Ja. Han tappade en 120-plussare vid hoven. Jonas och Andreas pappa såg en 130-plussare. 14, 15, 16 kilo. Ja, det var brutal. Jag var tvungen att... Som ni ser i filmen innan, att jag var tvungen att sätta mig ner i en kvart kanske. För att den var så stor. Det var det sjukaste jag sett. Ja, faktiskt. Det var otroligt. Nu poppar vi in. Nu poppar vi in. Kör. Jag inte träffa kameran. Ja, sikta på kameran. Nu går den också sönder. Ja, ingen skulle förvåna mig. Ja. Det var inget bra för mig. Ja, du hade mycket otur. Ja, det har jag haft. Drag åt helsike och värst av allt. Drönare. Ja. Spö. Men det är sånt som händer. Materiella ting, vi har haft jävligt roligt. Mm. Och nu poppar vi. Så ja. Härligt. Och ett stort tack till Engströms bil och Umas Center som har gjort den här resan möjlig för oss. Både med boende och med bil. Tackar. Så jag tycker att när alla fått lite kava så skålar vi. Och så glöm inte tumma upp klippet och prenumerera på kanalen. Så tills vi ses igen, ett riktigt skitfiske. Och från oss alla säger vi väl skål, va? Skål. Oj. Skål. Ja.